gubbar på tur så är GPSen ovärderlig. Dag 14 så hade vi storm uppe på fjället, så vi fick lov att ta oss ner i skogslandet då. Bland annat med hjälp av GPSen. Ja, han är jättebra. Och sen då vi har lite olika vägval så ser vi vart vi ska ta vägen, så att säga. Mycket bra. Och nu är vi väl på väg över sista fjället mot Ammarnäs. Ja. Hur långt har vi kvar till Ammarnäs nu? 3 ungefär. 3 mil? Ja, något sånt ligger det. Ja, det ser vi ju ganska exakt på GPSen. Exakt, ja. Jajamän. Bra hjälpmedel. All right. Bra. Då kör vi. Ja.